Just de här scenkläderna i guld och vitt. De var snygga. Och de hade ju med själva, de hade ju med hela scenografin. Det var Rune Söderqvist. De kläderna i början var ju det som man nu... De där är ingen fara. De alldeles i det första året som ibland man inte så tycker det är så snygga. Precis. Speciellt dina, måste jag säga. Jo, det kan jag hålla jag med jag om jag faktiskt. Med Björn, när vi var i Brighton och gjorde Waterloo, då vägde Björn sådär 140 kilo eller något, jag vet inte. Men det var i alla fall svårt för Björn att sitta ner i bussen, kom jag och fick stå i sina scenkläder. Och då tror jag att Björn, du bestämde dig för att fan, det här går inte. Så Björn blev rätt smal, vältränad och så. Så det är klart rätt man vill ha... smal, jag var ja, som 65 kilo. Och det är klart att då vill